Hallå ja! Idag så ska jag träna. Som ser nu. Powerwalkar. Och sen så ska jag fixa mina naglar hemma. Och sen så ska jag till veterinären med min storebror och min hund. Och senare på kvällen så ska jag ut på klubben i Malmö med min bror. Flyga. Med min bror och en massa kompisar och min pojkvän. Så ni får helt enkelt hänga med. Alltså så många flugor. Herregud. Alltså ser ni så fint det är? Så fint. Detta är liksom motivationen till att gå ut och powerwalka. Även om det är jobbigt. Så ser man allt det här. Så fint. Detta är verkligen motivationen till att gå ut. Det är så himla fint här ute. Häftigt. Häftigt, häftigt. Så kul att hitta såna här konstiga grejer. Mitt i skogen. Mitt ute ingenstans. Det är riktigt härligt. Jag vet att dessa skorna inte är till för att jogga med ute flera kilometer. Men jag har inga andra skor. Och jag håller på att flytta.
Så att jag tänker ju inte köpa en massa nya grejer och ta med allting. Jag vill köpa nya skor när jag väl är flyttad. Nu ska ni få se på något jättefint. Man kan se hela Malmö därifrån om man kollar dit. Nu så ska vi se här. Kolla. Man kan se allting. För här var jag bor väldigt långt upp i bergen typ. Eller inte bergen, men alltså det är långt upp över havet. Eller vad man ska säga. Och här är vi. Nu ska jag visa er Malmö. Kolla. Ska zooma in. Här. Där är hela Malmö. Man kan inte se så bra på kameran. Men ja. Nu ska jag fixa mig för att sen ska vi åka in till Malmö för att ha lite kul. Så det är därför jag var ett halvt över just nu. Men jag skulle också påpeka att jag pratar inte så mycket i den här vloggen eftersom jag är lite upptagen. Är du tillbaka? Är du tillbaka? Mitt sällskap. Kom. Jaha, okej. När man inte har en spegel. Och det är det enda man har för en spegel. Så får man göra allting här. Parfym. Snart ska vi iväg. Så ska jag inte se ut. Men jag har precis plattat mitt hår. Så jag sätter upp det också.
Jag gillar inte att ha håret i mitt ansikte. Så ja. Snart ska ni iväg. Så ser det ut. Jag ska visa er hur det är. Min mamma. Då